Hej, välkomna till en kvantastrologisk rapport med Ivar Kristoffersson för perioden den 19 till 22 december 2017. Den 19 kommer solen att vara 27 grader i skytten och sen gå vidare. Och solen kommer att gå in i stenbocken den 21. Månen kommer den 19 vara i början av stenbocken. Månen har redan gått in i stenbockens tecken. Ploga vägen för det som komma skall. Våra känslor, vår intuition, månen, vår kvinnliga sida. Och den 20 kommer månen att vara i konjunktion med Pluto vid 19 grader utav stenbocken, 18-19 grader stenbocken. Och den 20 centraleuropeisk tid, svensk tid, klockan 05:49 kommer Saturnus att gå in i stenbocken. Efter flera år i skytten kommer nu våran verklighetsstyrare, vår tredimensionella verklighet, Saturnus, att gå in i sitt eget tecken, stenbocken, efter att ha blivit omprogrammerad vid det galaktiska centret. Så att jag vill börja där. Den 20 05:49 svensk tid. Och vi ska se om jag har det här. Här har vi Saturnus 0 grader i stenbocken. Och skiftet är kvantum direkt från 29:59 till 00:00 sker skiftet så här. Det är ingen gradvis övergång utan det sker på detta viset som ett kvantsprång. Ja, och flera år kommer Saturnus att vara i stenbocken och ni har säkert redan sett rapporter, hört saker och ting om detta. Jag kommer ge min personliga bild och erfarenhet av denna stora astrologiska händelse, dessa energier som sker på jorden nu. Och ni ser också här konjunktionen med Pluto och månen. Pluto och själ, leva eller dö, gå på evolutionens väg eller dö. Allting som inte är våran själs väg bränns ner. Skorpionens återfödelse och transmuteras, förnyas genom tvillingarnas alkemi och även stenbocken är ett väldigt alkemiskt tecken när dess energi utnyttjas på rätt sätt. Den högsta oktaven av stenbocken är enhörningen för att transformera vår tredimensionella värld. Och i detta uppvaknande nu transformerat till ovillkorlig kärlek, stolthet, uttryck i lejonets energi, norra noden i lejonet här, tillsammans med moder jord Ceres. Så att våra känslor här, vår intuition, vår kvinnliga sida, cancerenergin, är tillsammans med den förändring som Pluto alltid innebär när Saturnus går in i stenbocken. Och jag tar här för Sveriges del så kommer det här att vara första huset. Alla dessa planeter. Liksom nymånen vi hade senare. En förändring av vår personlighet, av vårt sätt att skapa, av vår verklighet. Vår egen personliga verklighet. Det kvantmekaniska jag är, vädurens energi. Och det finns en stark trigon här till Uranus som styr vattenmannen. Uranus, kvantmekaniska rummet, det som finns överallt. De oändliga möjligheterna som vi kan skapa utifrån. Och här finns det möjlighet nu i det här skiftet att gå till de högsta tidslinjerna, göra kvantsprång till de bästa för dig, för mig, möjligheterna att välja dem, att lämna det gamla. Och
Saturnus tillsammans med Uranus och Pluto har varit mina största läromästare i detta liv. Det har varit ett tufft liv och jag tror det har varit det för många av er. Denna fantastiska jord med så mycket mörker, så mycket hat, så mycket svårigheter, så mycket att gå igenom för oss för att befria oss. Vi ser fortfarande hur världen är. Men vi har förändrats. Och Saturnus har förändrats. Våga lita på det. Saturnus har nu gått fram och tillbaka över det galaktiska centret. Första gången på 28 år. Och kommer nu in i stenboken. Och nu kommer den här förändringen att manifesteras på jorden här. I vår verklighet. Stenboken är vår verklighet. Den tredimensionella verkligheten. Det är vår livsväg här på jorden. Och det kommer att ske stora förändringar de kommande åren. Saturnus kommer att vara lite mer än 2 år här, stenbocken, 2018 till 2020. Det blir magiska år. Den förändringen började, den stora förändringen, uppvaknandet, ascension, började 1987 ungefär. Och har pågått sedan dess, och ni vet ju alla, de sista åren har varit magiska. 2016 var ett otroligt år av att rena oss inuti. 2017 har varit fantastiskt med Lions Gate och med den stora solförmörkelsen i USA. Med alla dessa stjärnfrökontakter. Det uppvaknande till det kosmiska ursprung som vi är har 2017 innebärat för mig och för många andra. Och detta kommer bara fortsätta. Och jag ger stjärnfröhoroskop och det är en fantastisk glädje att jag kan göra detta och ta chansen. Jag har en rea fram till den 26 december, ser detaljer under här. Så att Saturnus i stenbocken kommer att manifestera vad vi har gjort under 28 år. Eller allra mest vad vi har gjort de sista åren. Bara det här året innan här nu så har ju Saturnus har ju passerat. Sist det var ett jordtecken var i Jungfrun. Och det är många år sedan. Sen har det passerat vågens luft, vattnet, djupet i skorpionen och elden i skytten. Och nu kommer Saturnus till jord igen. Efter all denna rening, utrensning. I skorpionen och i skytten framförallt. Men hela vägen här. Och Saturnus går runt i en 28-års cykel. Så att det var ungefär 7 år sedan det var i en jord. Nej, 28. Det blir 9 år sedan det var i en jord. 8-9 år sedan det var i jordtecken. Big time. Kan man gott säga. Vi har lite andra aspekter för så som pågår. Vi har Jupiter som är i en nästan exakt kvadratur till noderna. Och det finns också Isis på andra sidan så att vi har en kvadrat här. Och det innebär för hela jorden att vi måste gå från den södra Norden, vårt ursprung i stenbocken här. Och vi måste nu koncentrera oss på att uttryck, vår livsglädje, vår stolthet, vår styrka, vårt lejon i oss. Norra Norden här i lejonet. Det här, vi ska manifestera det här uppvaknandet. Och vi ska gå från, jag har Saturnus i mitt andra hus både i födelsehoroskopet och i mitt progressiva horoskop. Det har verkligen testat mig. Jag har varit så mycket i fattigdom och bristmedvetande i hela mig. Och jag har befriat mig gradvis i en process. Och nu är tid för att vara i glädjen hela tiden. Okej, det kommer bakslag, då tar jag dem och accepterar och ger upp motstånd och går vidare. Men det är en sån glädje att leva på jorden till slut. När jag genomför mitt eget liv som jag vill göra det.
Inte som någon annan, inte för att anpassa mig som jag har gjort tidigare, utan som jag vill leva det, som det kungliga stjärnfru jag är här på jorden. Det är som glädje i detta. Och jag hoppas att detta smittar av sig, att du litar på dig själv och att du utnyttjar de energier som kommer att bli här i stenbocken. Det kommer att bli stora förändringar på jorden, för att nu kommer vi ha både Pluto och Saturnus i stenbocken. Och de som lever kvar i den gamla verkligheten kommer att utmanas på väldigt stora sätt. Det kommer vi också göra, men vi kommer kunna följa med den här förändringen på ett helt annat sätt. För vi förstår den på ett djupare sätt genom vår själ, genom den utveckling som vi har gjort och som vi gör. Det är aldrig för sent att börja. Andas, ge upp motstånd, acceptera, gå vidare och göra nya steg. Solen kommer snart in här också. Venus är inblandat här. Kärleken är också på väg in i stenbocken. Venus och Merkurius kommer in i stenbocken vid jul. Juldagarna, det tar jag nästa rapport. Men solen ska vi titta på. Som kommer in den 21 här. Och jag ska byta till det där. Där har vi 21 december. Och då går solen in i stenbocken. Och det handlar då om sjätte huset. Om dagliga rutiner, rening, men också att landa den kosmiska källan på jorden. Här. 12:e huset som fiskarna. Att landa den andliga världen på jorden. Och då har vi Pluto, svarta månen Lilith, Saturnus och solen i stenbocken. Helt plötsligt börjar jag få en ställning om månen går in i vattenmannens tecken här den 21 och närmar sig den södra norden, som kommer vara den 22, kommer månen vara tillsammans med södra norden, vårt ursprung. Så att vi kommer kunna känna det här, vårt ursprung, vad vi manifesterar nu ur den källa, den vishet som vi bär med oss till det här jordelivet, som vi då kan uttrycka och leva med lejonets stå på scenen i ditt liv som du vill. Mars närmar sig Jupiter. En ytterligare förstärkning av Jupiter kan man säga. Mars är i sitt hem. Det är sexualitet också. Det är kraft, går under ytan. Och den gudomliga manligheten, den sanna kraften att genomföra den, och djupet expanderar, som ni vet. Vishet, expansion som vi kan utnyttja till den här södra norra Norden. Genomföra den stenbockens alkemi. Och vi har också den mycket viktiga kontakten med kräftan. Vi får inte glömma det, att hålla det här öppet. Stenbocken är då livsvägen jord, vad vi manifesterar i vår tredimensionella verklighet här på jorden. Kräftan är vårt hem, våra känslor, vår intuition, månens hemvist. Och vi måste hålla detta öppet, för här är omsorgen av jorden. Här är hur vi på ett sant sätt kan ge kärlek, medmänsklighet till andra, till oss själva, till världen, till djuren, till allting finns här. Närhet, kontakt med källan, hemmet finns här. Så att vi måste hålla den här öppen, denna axel. Och det kommer att bli en fullmåne nästa gång här i 11 grader i stenbocken och 11 grader i kräftan med månen då, när månen har gått runt här om ett tag. Det kommer att bli 2 januari en fullmåne här, precis efter nyår, då den här axeln ännu mer öppnas upp. Så att håll öppet i ditt inre, hitta balansen mellan kräftans omsorg och intuition och stenbockens alkemi att manifestera på jorden vad du är här för att göra. Och ha det riktigt bra dagarna innan jul. Utnyttja allt du har för meditation,
för inre, att stilla din hjärna. Merkurius är fortfarande på tillbakagång, men kommer att den 22-23 att stanna, och sen den 24 på julafton gå direkt. Och sen kommer Venus också in här i stenbocken. Så att big times, var rädd om dig själv. Utnyttja all tid du har för ditt eget inres välbefinnande. Drick mycket vatten, sov. Tack för att du lyssnar, och vi hörs snart igen. Vi ses snart igen. Hej då.